Hej och välkomna hit. Jag heter Jessica Thorn och jobbar som bibliotekarie här på Högskolan Väst. Och jag heter Getsy Gunnarsson och jobbar som studie- och karriärvägledare här på Högskolan. Och vi ska, Jessica, ha en liten pratstund om biblioteket. Vad man kan få för hjälp där och också lite grann om vägledning. Fast ja, mer utifrån lite praktiska tips. Mm. Ja, kan man väl säga. Ja, bra att tänka på saker. Mm. Mm. Yes. Och jag börjar. Du, gör du det? Ja. när man börjar framförallt när man börjar program här på högskolan så är det till varje program kopplat en så kallad utbildningsplan. Mm. Den utbildningsplanen talar om så här kommer det att se ut för dig nu de närmaste 3 åren. Det är oftast 3-åriga utbildningar. Mm. Och det är ett juridiskt dokument. Så att det är garantin för att så här kommer den här utbildningen att vara. Mm. Beskriver lite grann om hur upplägget är på utbildningen, men också då vilka kurser ingår och så vidare. Okej. Men jag ska läsa psykologi. A-kursen eller 1-30 HP har jag kommit in på. Mm. Finns det en utbildningsplan även för det som jag kan ta del av? Nej, för att då är det ju en fristående kurs. Mm. Och för varje kurs så finns det en kursplan. Och då går den djupare in på själva kursen. Mm. Så att kursplan finns för fristående kurser och alla de kurserna som ingår i programmet. Okej. Okay. Mm. Och sen finns det också någonting som heter kurs-PM. Mm. Och det kan man säga det handlar mer om vardagen. Ja. Hur är just den här kursen upplagd? När ska vi tentera? Kommer det in någon gästföreläsare? Hur ser schemat ut? Och så vidare. Mm. Du sa tentera där. Har jag massa tentor? Eller vad är det? Ja, det har man ju. Ja. Mm. Examinationer kallar vi det här. Mm. Och examinationer kan se ut på väldigt många olika sätt. Det kan vara SAS-tentamen, vilket man är ganska van vid från gymnasiet. Mm. Hemtentamen kan det också vara. Det kan vara laborationer, det kan vara i seminarieform och så vidare. Så att det finns en massa olika typer av examinationer. Mm. Och det ser lite olika ut på olika program. Mm. Då läser jag om det i mitt kurs-PM då. Ja. Bra. Där står det. Yeah. Mm. Vi var ju lite grann inne på gymnasiet här då. Om man tänker skillnaden mellan att läsa på gymnasiet och på högskola. Mm. Det finns ju flera skillnader, men en av dem är det här med att man inte är lika mycket schemalagd när man läser på högskolan. Eller generellt sett är man inte det. Mm. Det kan se väldigt olika ut på olika program, men den kursen som du kommer att läsa till exempel, där är man inne kanske 2, eventuellt 3 dagar i veckan, ibland är det halvdagar. Men då så kan jag egentligen då, så om jag har 2 halvdagar och en hel dag en vecka, så skulle jag rent krasst kunna jobba lite på mitt andra eller på mitt jobb eller gå in och timvicka någonstans eller? Det kan man ju göra. Ja. Men man måste också vara beredd på att det faktiskt är så att när du läser en helfartskurs då bör man räkna med 40 timmar i veckan. Okay. Ja. Så att även om det är väldigt lite schemalagd tid här mot vad man är van vid i alla fall kanske från gymnasiet så är det mycket hemstudier. Just. Väldigt mycket hemstudier. Mm. Och sen så kommer du till grupparbeten och så vidare. Okej, men då kan jag ju säga till min arbetsgivare att jag inte kommer så jätteofta kanske. Nej, där bör man ju naturligtvis kanske i första hand lägga fokus på sina studier. Mm. Det tycker jag nog. Ja, men det var ett bra råd. Mm. Sen är det ju så att det under studietiden så kan det ju hända saker som gör att man skulle behöva göra ett uppehåll. Och då kallar vi det studieuppehåll helt enkelt. Mm. Det kan man ansöka om, då krävs det särskilda skäl. Det kan vara till exempel om man blir sjuk eller att man behöver vabba eller man är föräldraledig. Mm. Det kan också vara nära anhörigs sjukdom till exempel. Okay. Men särskilda skäl. Och om man har särskilda skäl då får man ett uppehåll med en garanterad plats att komma tillbaka till. Okej, okay, så det här studieuppehåll gäller inte då om jag bara
nej, nu är det jobbigt, nu behöver jag vara ledig i 2 månader för att jag vill ut och resa till exempel. Nej, det gör ju inte det. Nej. Nej. Okay. Utan då får man ta det på egen risk så att säga. Man kan ju göra ett uppehåll, men då har man inte den garanterade platsen. Nej, okay. Men det är inte helt ovanligt att man gör så. Men då får man lov att komma tillbaka i mån av plats. Ah, okay. Mm. Och då är det inte säkert att jag får min plats tillbaka? Nej. Nej, okay. Nej. Mm. Bra, så kan det vara. Mm. Det var bra att höra. Ja. Mm. Sen så, om det då är så, det kan ju också vara så här, och speciellt kanske så här i början på terminen. Mm. Man har sökt en utbildning någon annanstans som man står som reserv på. Och då kanske det är så att man försvinner härifrån för att du har den som en högre prioritering till exempel. Okay. Då gör man ett avbrott. Men det är viktigt att tänka på skillnaden mellan avbrott och studieuppehåll. Mm. Så att man inte gör avbrott om man till exempel är föräldraledig. Men just det, det blir svårare att komma tillbaks. Ja, ta kontakt med vägledaren. Sen ska jag prata lite grann, lite kort bara om CSN också. Om det är så att man till exempel blir sjuk eller då behöver vampa, båda barn. Då anmäler man det till Försäkringskassan och till CSN. Okay. Båda alltså. Båda, det är bra. Och sen är det viktigt att tänka också på att CSN har någonting som man kallar för prestationskrav. Okay. Och det innebär att man måste klara ett visst antal poäng för att få fortsatt studiemedel. Alltså nästa gång man söker om studiemedel, om ett år eller vad det kan vara. Då måste man ha klarat ett visst antal poäng. Okay. Ungefär det här visst, hur mycket kan det vara ungefär? Ja, är det olika? Det är lite olika. Man är lite mer generös i första året. Ah, okay. Och sen från år 2. Så ska man klara minst 75% av den uppgivna studietakten, vilket alltså innebär om du läser då helfart ett år så är det 60 poäng. Då ska du klara minst 45 för att få fortsatt. Ja, det är ju inget roligt att bli liggande efter med tentor och sånt. Nej, men det kan hända. Ja, det är klart. Om jag blir sjuk till exempel. Ja, precis. Okay. Bra. Men du, var hittar jag dig och de andra studievägledarna när jag kommer till skolan? Precis, vi är ju ett gäng studievägledare och vi är indelade i lite olika områden. Och vi sitter på plan 2 i G-korridoren. Mm. Och det kan man säga i princip rakt ovanför vårt servicecenter. Ja, okay. Ja. Och servicecenter kan vi faktiskt prata lite om också, det har vi inte gjort. Att det finns nere i entréplan och dit kan man gå och ställa vilka frågor man än har. Precis. Så får man hjälp där. Mm. Och kan inte de fråga eller de vet att någon annan kan bättre svar så då skickar de så springer de, eller så skickar de vidare. Ja. Bra! Nu får du berätta lite om biblioteket. Det ska jag göra. Vi är ju i biblioteket precis här och nu. Vi är på plan 2 och plan 3, också då över servicecenter kan man säga. Det finns massor med arbetsplatser, tystare zoner, pratigare zoner, där, alltså där man får prata väldigt mycket mer. Vi är inget tyst bibliotek. Det finns också grupprum som man kan boka själv via webben. Ja, allt möjligt olika. Och vi jobbar väldigt mycket med lokalen för att det ska vara mysigt och inbjudande. Låna kan man ju också hur göra. Det? Ja, precis. Man ska låna. Ja. Först om man vill låna så är det käckt att man har hämtat ut sitt västkort. Och det är ett sånt här vitt kort som man hämtar ut i servicecenter igen. Då. Det är mycket som händer där med. Det är mycket som händer. Ja. Lånekortet fungerar också som kopieringskort och passerkort till huset när det är stängt. Men vill du låna en bok då, Getsy, då får du ha den i 2 veckor. Är det ingen som står på kö så har du möjlighet att låna om den på eget ansvar. Den så då måste jag måste göra någonting aktivt för att låna om den. Då loggar man in på vår webb och lånar om. Och det finns mer information. Så jag behöver inte komma hit för att göra det? Nej, det behöver du inte. Du kan sitta hemma. Ja. Och ofta är det ju så att det första man vill veta är ju att, eller man vill ha tag på sin kurslitteratur. Och då är det som så att vi jobbar med att vi har 2 exemplar.
ett som man kan låna och ett annat som alltid ska stå i biblioteket, mm. en referensexemplar. Så det är ju det här som är kurs eller lånbara som är det där som oftast går åt. Finns det något? Ja, vi har en där. Här har vi en referensbok. Och då är de markerade med REF här som inte tas ur biblioteket kan man väl säga då. Men jag kan ha den hela dagen här inne om jag vill. Det kan du. Mm. Du kan komma klockan 8 och gå hem klockan 8 på kvällen och låna. Ja. Här. Här då. Ja. Mm. Sen är det ju också så att bland de här böckerna så finns det ju mycket som inte är vår kurslitteratur. Och de böckerna och allt som vi har elektroniskt kan det ju vara att du kommer att ha behov av när du ska göra olika uppgifter, hemtentamen. Mm. Kanske inte så mycket salstentamen, men du själv ska skriva texter och så. Just och då kan du ju behöva söka annan litteratur, men också då olika elektroniskt material. Mm. Och det har vi hur mycket som helst av. Så det vi ser här liksom i bokhyllorna, det är en del av? Det är en liten grej i hela havet av information. Mm. Hur hittar jag nu? Ja, böcker då? Ja. För antingen sitter du hemma och läser. Ja. Eller så kommer du hit och söker. Ja. Eller hemma och söker. Eller så sitter du här och söker. Mm. Och då får du reda på att du ska hämta hyllan på en särskild... Nej, hämta hylla. Hämta boken på en särskild hylla. Aha. Och då får man gå till den hyllan där den kan finnas. Aha. Och så. Mm. Det är inte så som jag vill ha det. Jag vill gärna ha det i färgkombinationer. Så, men nej, så funkar det är nog många som vill ha det så som du. Men vi har ett siffersystem. Så, och grundtanken med det är då att de är uppsatta utifrån ämnesområde. Okay. Så ska jag ha mycket om sig för någon sorts företagsekonomi och så hittar jag en bok som verkar vara bra om det. Så står väldigt många av kompisarna som handlar om just samma saker precis bredvid. Då. Mm. Mm. Så. Mm. Men det här kan man också få hjälp med? Det kan man, vi hjälper till och visar och servar, eller inte servar, men vi jobbar mycket med hjälp till självhjälp så att man kan få lära sig till nästa gång. Eller tredje gången. Mm. Jag skulle också säga det att när du är student här så kommer du komma åt, du kan sitta och söka hemma och alla våra elektroniska resurser kommer du också kunna komma åt hemifrån. Mm. Det gör du med hjälp av studentinloggen, samma då som man har till Canvas. Som är ert kurs, där man har information om sin kurs. Något mer du undrar? Ja, det är det faktiskt. För du visar ju det kortet förut. Västkortet som vi kallar det. Västkortet, ja. Kan man skriva ut på det? Utskrifter? Ja. När du är helt ny student, då får du det laddat med 50 kronor. Det räcker ungefär till 100 utskrifter för dig. Svartvitt, tvåsidigt. När de 50 kronorna börjar ta slut så kan du själv välja att fylla på det med hjälp av en funktion som Högskolan Väst och PayPal har tillsammans. Du kopplar på ditt bankkort och så kan du föra över pengar och så funkar det som ditt utskriftskort också. Smart! Ja, det är det. Vi har 12 tror jag det är, kopieringsmaskiner på hela skolan. Och den funkar på alla och det kommer inte ut några papper förrän du är vid skrivaren. Så jag kan gå till vilken som, var som helst precis. Kan gå. Den är den trasig, till exempel här i biblioteket där det är slut på papper, så går du till en annan. Till en annan. Mm. Bra. Ja. Bra att veta. Sen en viktig grej också, för nu är vi i biblioteket och det är lätt att tänka att bibliotekarierna finns och bibliotekspersonalen finns i biblioteket. Men det är också så att vi är 5 undervisande bibliotekarier som är ute och håller i föreläsningar i informationssökning, referenshantering, källkritik, upphovsrätt och så vidare och så vidare. Så vi kommer antagligen att träffas i olika lokaler här på skolan eller via Zoom i höst. Beroende på var vi kommer att befinna oss. Just det. Och kommer du läsa ett program så kommer vi ses ganska många gånger. Läser man enstaka eller fristående kurser som det ju heter, har jag lärt mig idag. kanske vi är inne en gång per kurs. Det är lite olika. Vi har ett samarbete med era lärare, vilket ofta då avgör också hur mycket vi är med på kursen. Och ofta då, eller alltid, strävar vi efter att våra moment ska koppla till uppgifter som man har att göra. Så att det blir ett värde i varför vi kommer dit till er. Ja. Hur ska, hur, alltså jag tänker det här med, du pratade ju förut om...
söka fram material och så. Mm. Men är det egentligen så svårt, tänker jag? Behöver man hjälp med det? Man kan tänka att det är jättelätt. Ja. Och det kan det nog vara ibland. När man liksom snabbt ska leta fram, jag ska åka, jag vill äta något på den restaurangen i Trollhättan, mm, till exempel. Mm. Eller att jag ska ta tåget ner till Göteborg, då googlar jag fram Västtrafiks tabell, mm, till exempel. Mm. Men här hos oss, eller när du är och pluggar på högskola, så är det ju väldigt ofta så att det är mer specifika saker. Det ska kopplas till forskning och vetenskaplighet och hela den här biten. Mm. Och det materialet finns ju inte för vem som helst. Mm. Utan det är ju väldigt ofta förbehållet bibliotek, mm, och de som pluggar, studerar, arbetar på högskola. Och det gör ju då att det kan vara svårare att komma åt. Mm. Man behöver lära sig lite olika söktekniker och så vidare för att hitta. Och därför finns ju vi där för att hjälpa, mm, till, mm, så att du ska lyckas med dina studier. Mm. Så man kan tänka att det går nog inte så fort. Jag söker fram en artikel på en kvart, men efter 2 timmar så kanske man har sökt över högt och lågt och fortfarande tycker att jag lyckas. Då, då kan man ju också få stöd. Just det. För ibland får man ju otroligt många träffar. Ja. Och hur vet man inte vad man ska sortera i det. Precis. Då, mm, kan ju informationssökningskunskaper som vi försöker lära ut och hjälpa dig, mm, till att nå det här, mm, den här godkända tentan. Så att jag får mina poäng. Precis. Så att jag slipper prata med dig igen. Så, ja, tänker vi. Ja, så, ja, tänker vi. Ja. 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 Det var väl det vi hade. Ja, jag tänkte, ja, att vi avrundar. Ja, vi avrundar. Ja. Men jag säger tack så mycket för att, mm, ni ville vara med oss här. Och vi ses ju då i biblioteket eller i vägledningen. Eller i servicecenter till och med. Ja, precis. Ja, eller ovanför. Ja. Tack så mycket. Hej då. Hej då.